ska vi göra idag? Sälja på loppis. Vi ska sälja av våra gamla grejer på en loppis. Loppis! Jag älskar loppis. Gör du? Det vet jag inte om jag gör. Vi får se. Här är det som vi kallar svarta hålet i vår familj. I våran jättegarderob som är fylld med jättemycket saker. Förhoppningsvis kan vi bli av med lite idag. Det här är det som vi ska sälja. Mycket saker. Okej, Hussein, ha det så bra med din kompis idag då. Tack. Ja. Tack så mycket. Lycka till med loppisen. Tack, tack. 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 Ja. Det var verkligen jobbigt. De var verkligen jättestor. Ja. De var svåra att få in i bilen. Ja, och så. Hur mycket prylar? Ja, jättemycket. Vi är på väg med en minst sagt fullpackad bil. Kolla här vid mig. Och där bak. Vi ska, vadå? Det här borde vi göra varje helg. Tills vi inte har något kvar. Ja. Ja, vore skönt. Vi ska till Skarpnäck som är en förort söder om Stockholm. Där det då är loppis. Oj. Alma, hjälp till att packa ur istället. Du har inte rätt kläder. Jag vet. Hej, vi ska snart byta på oss. Ja, vad bra. Så där, jag ska åka och parkera. Ja. Klockan är 11:30 och 12:00 öppnar loppisen för allmänheten. Så nu ska vi packa upp och göra snyggt. Nu öppnar loppisen om 5 minuter. Så jag och Harry, vi kan vara en stund och springa upp lite. Ska vi slå en lov, du och jag? Vad är lov? Slå en lov, det är när man går runt ett varv och kollar. Kan ni inte visa vårt bord först? Alltså, här är vårt bord. Toppen. Med massa pryttlar. Loppisen bara drog igång och det går massa folk på en gång. Är han knappt med? Men det är väl de människorna som är mest på hugget också och vill göra klipp. Och ett fotoalbum. Titta, nu får du pengar där. Tack, tack. Kom och köp. Bra, Ari. Kom och köp. Ingen vill ha det. Ställ upp den här då. De där är jättefina, de från Polen och Pyret. Kolla här. Köpa den av dig? Ja. Vad kostar den då? 50 kronor. 50 kronor, okej. Nej, men kanske 5 kronor. 5. 5 kronor, det blir bra. Du får den av mig. Ah. Harry, 20 kronor! Dagens försäljning! Ah. Tack så mycket! Tack, tack! Harry, vad duktig du var! Du sålde, du ropade och så kom de och så tänkte de åh, nu måste vi köpa något. Så köpte de något. Och så tjänade du pengar. Vad sålde du? Min gosedjurskanin. Känns det bra? Ja. Loppisen nådde på i en timme. Det går över förväntan. Ja, vi har sålt bra ju. Ja. Och här är jag springer runt och skrik. Kom och kör. Det är 2 timmar kvar på loppisen. Håller på till 3. Mm. Klockan är 1. Jag tror att vi kommer kunna bli av med allt. Ja, jag hoppas det.
Kom och köp! Klockan är 14:15 och nu säljer vi av grejerna. Vad tar du för då? 1 krona styck. Alma, nu får du ta betalt här. 1 krona. 1 krona. Everything is 1 krona. 1 krona. Mm. Vill du ha den? Ja, det är bara att köpa den. 1 spänn. Bra. Kolla, nu går det undan. Nu är klockan 3. Vi får åka till någon välgörenhet, tror jag. Stadsmissionen eller så, och skänka allt det här som är kvar. Ja. Så får det bli. Mm. Mot Stockholms stadsmission. Det är en välgörenhetsorganisation som hjälper hemlösa i Stockholm, och vi ska ge det som vi inte har sålt till dem. Förlåt, ja. Ja, trafiken. Och då kan man ju undra, varför har vi ens en loppis om vi sedan ger bort grejerna vi inte säljer? Ja, alltså, vi såg det lite som en chans till att ge barnen en känsla för pengar. Ja. Så om man säljer sina grejer som man har tyckt om en gång, så kan man liksom... Kanske köpa nya. Köpa någonting nytt, roligt. Och också förstå att saker och ting har ett värde. Jag tycker det har funkat ganska bra. Barnen har hållit... Ja! Hade du kul, Alma? Hela ja. Vad sa du? Ja. Högre. Ja! Nej. Så. Nej, inte okay. Så högt. Sådär, då går vi in. Hej, vart kan vi skänka saker? Tack. Kom, Anna. Och vi tänkte räkna pengarna. Vi har ingen aning om hur mycket vi tjänade på loppisen. Ska jag hälla ut det? Ja. Vi hade 20 kronor i växel. Så vi kan ta bort en 20 på en gång. Varför? Ja, men för den hade vi med oss. Så får man räkna så här, 5 kronor. Du tar alla 20 här. 12, 6, 7, 4. Vill ni höra hur mycket det blev? Nej. 455 kronor. 50 prutt. Det är inte 50 prutt. Det var rätt bra ju. Det är nöjda. Får jag göra lite saker med dem här? Nej. Man leker inte med pengar. Alltså, jag tycker det bästa är hur fint det har blivit i barnens rum efter att vi har sålt så mycket grejer. Kom och kolla. Kolla vad fint det är. Mycket mindre prylar. Vad gör du, Alma? Varning för tyto, varning för tyto, varning för... Alltså, jag fick inte sälja den där väskan. Jag hade gärna sålt den. Var det inte härligt om vi kan göra i ordning lite här? Jo, det tycker jag. Kolla här liksom, det är lite ledsamt. Vi skulle kunna ha ett skrivbord här till exempel. Och värsta pysselhörnan med jättebra pysselhyllor. Och en gossehörna typ där borta där raggan står. Ja, med så här skönt gossegos. Ja, gossegos, vad är det för något? Men någonting mysigt här, ja. Ja, det skulle man kunna ha.
Vi kan göra ordning ordentligt här. Det är en bra idé. I vår förra vlogg så var Hussein med och åkte snowracer. Ja. Det var den första vloggen han har varit med i. Och vi har fått jättemånga fina kommentarer om det, att det var kul att se på honom. Vi tyckte också att det var kul att han var med. Ja, det var och jättegulligt har vi också skrivit att han ser snäll och trevlig ut, för det är han. Ja, det har jag märkt. Det är flera som har undrat hur gammal Hussein är. Han är 19 och han går i gymnasiet här i Stockholm. Mm. Vi tar en dagens fråga, men den här ska ju egentligen Hussein svara på. Hussein, ja. Sover du? Nej. Kom, vi pratar om dig. Framför kameran. Vi har dagens fråga, kan du svara på den? Ja. Lovisa Karlström skriver: vad roligt att Hussein var med i dagens video. Och så har hon en dagens fråga här då. Har Hussein några syskon förutom Alma och Harry? Ja, det har jag. Men de, jag har en bror här som bor här i Stockholm. Resten bor i Iran. Inte hemlandet. Iran. Mm. Mm. Och de är kvar där. Och hur många är det då? Två systrar och två bröder. Mm. Och de saknar du? Ja, jättemycket. Mm, förstår det. Och jag är jätteglad att bo hos er. Nej men. Familj. Det är ställföreträdande familj. Ja, precis. Mm. Och vi är glada att du bor här. Ja, vi är jätteglada att du bor med oss. Jag älskar att ha dig här. Tack. Ja. Mm. Och barnen önskar också att ta det här. Ja, de är inte glada. Ja, de har en större bror. Ja, men, det är jätteroligt verkligen. Mm. Ja, det var det. Mm. Mm. Oj. Tack för att du hängt med oss ännu en dag. Lämna gärna en tumme upp eller ner. Ja, kommentera. Prenumerera. Mm. Ställ frågor. Eller gör vad du vill, som Alma brukar säga. Och ha det jättebra tills vi ses nästa gång. Mm, vi ses. Hej då! Hej då!